1968 var det ett kommunistiskt FNL-tåg som gick fel och promenerade in på Sveriges Radio och Television. Så brukar vissa satiriskt beskriva svensk public service. Flera undersökningar har visat att upp till 80% av public service-journalister sympatiserar med socialistiska, marxistiska och anarkistiska partier. Själva beskriver man sig som opartiska och sakliga. Därför uppfattade många EU-valvakan som ett grovt övertramp. Amerika och Alexandra, vad säger ni om valresultatet? Amerika, vi börjar med dig. Jag är väldigt besviken över Sverigedemokraternas framgång, för det måste man ändå kalla det för att det är. Och jag tror att det finns ett problem, det här, att man inte har liksom släppt fram den här folkliga vreden som har funnits, utan det har varit den här diskussionen om att det är så viktigt att de får komma till tals och bla bla, att man inte liksom har respekterat det här att vända ryggen till. Mm. Alexandra? Jag tycker att det är väldigt trist, samtidigt som vi ser ett väldigt tydligt budskap ifrån svenska väljare att de vill att vi ska ta tydligare och starkare höja rösten mot rasism, för jämlikhet och för jämställdhet. Det var ju därför som de bland annat röstade in FI till Europaparlamentet. Opartisk och saklig är synonymt med neutral, objektiv, sansad, realistisk, verklighetsförankrad och att man håller sig till fakta. Trots att SD fick cirka 10% och att liknande invandringskritiska partier i Europa blev största partier, bland annat i Frankrike och England, släppte inte SVT fram en enda röst som var vänligt inställd till nationella eller populistiska partier. Istället menade många som kommenterade debatten på internetforum att svenskfientliga debattörer och rena kommunister fick sitta och sprida hat i 4 timmar. De talar också om en välfärdsrasism och välfärdsextremism. För vi ser att även till exempel i Danmark växer rasismen med Dansk Folkeparti. Alltså vi ser det även i länder som inte har lidit och drabbats väldigt hårt utav den här krisen. Så att det är liksom, då handlar det snarare om att försöka värna den nationella identiteten och att man har gått på den här liksom xenofoba mytologin. Förutom att uttalat vänsterextremistiska Alexandra Pascalido fick breda ut sig innehöll gästlistan några av Sveriges största SD-hatare. Mona Sahlin, Aftonbladets Karin Pettersson, DNs Peter Wolodarski, den så kallade demokratiministern Birgitta Olsson som vägrat att svara på granskning Sveriges demokratifrågor. Vänsteraktivisten Amerika Vera Savalo och inte minst den i Europa så kontroversiella Cecilia Malmström som vill släppa invandringen fri. Runt, kanske blir strax över 300. Okay. Skulle jag tro, runt 300 verkar det som att det kan ha. Vi ringer till granskningsnämnden. SVT:s EU-valvaka väckte en orkan av anmälningar. 300 anmälningar redan första dagen är extraordinärt stora siffror för en valvaka. Ytterst ansvaret har den ansvarige utgivaren Eva Landahl. Granskning Sverige ringer och frågar varför inte det som uppfattas som SD-hatare kunde balanserats upp av någon SD-vänlig debattör. Till exempel Mats Dagerlind på Apixlat. Ja, fast han är ju då väldigt, väldigt, väldigt kontroversiell. Jag tänker mer av någon som kan matcha kanske en Mona Sahlin som är för detta politiker eller en Wolodarski eller en Karin Pettersson. Granskning Sverige frågar Eva Landahl hur hon kan säga att Apixlat är kontroversiellt när hon själv bjudit in några av Sveriges mest kontroversiella debattörer som Mona Sahlin, Karin Pettersson och Alexandra Pascalido. Vad jag menade är att jag letar efter
SD-debattörer som har som inte är avpixlat som tidning eller som webbsajt är kontroversiell. Och jag skulle vilja hitta ett antal debattörer som inte liksom genast blockerar ut hela debatten, utan som kanske snarare öppnar debatten. Avpixlat blockerar ut debatten. Vad betyder det? Förmodligen att Alexandra Pascalido, Mona Sahlin och Cecilia Malmström vägrar att komma om någon som inte delar deras uppfattning om SD kommer till studion. Men jag förstår inte riktigt, vad menar du med blockera ut debatten? Jag menar att Avpixlat är en sajt som är väldigt kontroversiell och där det finns tydliga rasister som uttalar sig och så vidare. Så där, med det sagt så är den svår, tycker jag då, för oss. Och vad vi letar efter nu, det är personer som inte har liksom den kopplingen till rasistiska åsikter som Avpixlat har. SVT:s Eva Landahl för här ett moment 22-resonemang. Sympatiserar du med SD är du rasist. Men vi letar med ljus och lykta efter SD-sympatisörer som inte är rasister. Man kan misstänka att allt handlar om ett svepskäl. Avpixlat tar avstånd från rasism och har inte en enda uttalat rasistisk skribent. Aftonbladet däremot tar inte avstånd från kommunism och har flera skribenter som öppet sympatiserar med det värsta systemet någonsin, med runt 80 miljoner människor på sitt samvete. Men det är ju definitivt, för kontroversiell är ju ett väldigt subjektivt uppfattning. Men du behöver inte hänga upp dig på det ordet. Vad jag menar är precis det jag sa, att Avpixlat är en sajt som väcker väldigt mycket känslor därför att det finns rasistiska åsikter som förs fram där. Det var egentligen det jag menade med men Aftonbladet för ju fram kommunistiska åsikter. Fast det håller inte jag med om. Och när du pekar ut Karin Pettersson då, så skulle inte jag säga att det är kommunistiska åsikter som hon för fram på ledarsidan. Men Åsa Lindeborg är ju uttalad kommunist. Hon grät när Berlinmuren föll. Åsa Lindeborg har väl också själv sagt att hon är det. Mm. Så att, och hon företrädde Aftonbladet. Men hon var inte inbjuden hos oss igår. Nej, men då måste väl Aftonbladet vara en kontroversiell tidning? Nej, fast nu pratade vi om de namnen som vi hade framme igår. Och jag går på ledarsidorna när vi bjuder in. Det är ju ledarskribent i första hand. Mm. Åsa är ansvarig för kultursidan. Den har väl ett lite annat uppdrag, jag vet inte. Men det är uppenbart att SVT:s Eva Landahl har större problem med invandringskritik än med rena kommunister. När det handlar om Avpixlat räcker det med att Eva Landahl själv tolkat en kommentar av någon anonym kommentatör som rasistisk för att hela sajten ska vara rasistisk. Men när det handlar om Aftonbladet, då räcker det inte ens att några av tidningens mest framstående skribenter är uttalade kommunister för att tidningen ska stämplas som just kommunistisk. Hur går detta egentligen ihop med kravet på opartiskhet och saklighet? SVT ska vara opartiska och sakliga, men man ska samtidigt stå upp för alla människors lika värde. Enligt forskaren och den medelsamma journalisten Anna-Lena Lodenius betyder tron på alla människors lika värde att man är för fri invandring. Antingen är det så att SVT:s uppdrag är att stå upp för alla människors lika värde, vilket tolkas som att världens alla invandrare har rätt att leva på
svenska skattebetalares pengar. Eller så är det så att, som satirikerna hävdar, en marxistisk infiltration av public service som regelvidrigt och sidosatt opartiskheten och sakligheten. Att döma av EU-valvakan verkar i varje fall den praktiska betydelsen vara att ingen som är mot den extrema massinvandringen ska få komma till tals. Vi ringer Mats Dagerlind, ansvarig utgivare på A-pixlat, och frågar om hans kommentar till att SVT hävdar att det inte finns någon neutral SD-vänlig röst i Sverige. Ja, man skulle kunna bjuda in Ian Wachtmeister för att kommentera. Han är, jag vet inte om han röstar på Sverigedemokraterna nu för tiden, men han är ju i alla fall åtminstone neutral och kan liksom ta partiet i så försvar, och han kan åtminstone motivera på ett liksom ett anständigt sätt varför väljare röstar som de gör då, istället för så att säga lägga en massa invektiv och förklenande epitet och nedvärderande aspekter på att folk i stort sett idioter som röstar på nationalistiska partier eller EU-kritiska partier. Mats Dagerlind fortsätter att räkna upp namn. Man skulle kunna bjudit in Sandelin och eller Arnstberg då, eller man skulle kunna bjuda in Jan Sjunnesson som är chefredaktör för nystartade Samtiden till exempel. Så att det fanns överhuvudtaget inget intresse för det, och det fanns inget intresse för att bjuda in någon som överhuvudtaget förhöll sig neutral till Sverigedemokraterna eller något annat EU-kritiskt parti som ställde upp i EU-parlamentsvalet, utan det var ju en helt bizarr slagsida åt opinionsbildare och tyckare som så att säga var uttalat fientliga till alltså nationalism och EU-kritik och så vidare heter, och till Sverigedemokraterna inte minst. Mats Dagerlind är till slut inte nådig i sin bedömning av denna EU-valvaka. Den samlade bilden av den här valvakan blir att det var nog den mest vinklade och oseriösa partiska osakliga valvaka jag har sett sedan 1976 då jag såg min första valvaka. Jag har sett alla valvakor sedan dess i både riksdagsval och EU-val. En mycket kontroversiell politiker som fick plats i studion var folkpartisten och EU-kommissionären Cecilia Malmström. Tillbaks till Eva Landahl som här råkar avslöja sin personliga politiska uppfattning när hon omedvetet börjar propagera för Cecilia Malmströms förklaring på varför Sverige ska ha fri invandring. Malmström talar i första hand om de europeiska rörelserna som är. Hon är väldigt kontroversiell ute i Europa. Vita Olsson. Ja, det är hon, men det är hon av många skäl, för att hon också jobbar för att förbättra flyktingars möjligheter och ta sig till Europa utan att riskera livet. Då är det ju att hon försöker göra asylreglerna annorlunda. Nu lägger du in politiska värderingar i vad du säger. För det där är en politisk tolkning av vad hon säger. Det finns ju många som anser att hon är fullständigt verklighetsfrånvänd. Hon vill ju släppa invandringen fri till Europa. Men du, jag lägger inte in några politiska värderingar. Jag har intervjuat henne och vi har haft henne i studio. Detta är vad hon säger själv. Jag bara upprepar vad hon säger till svenska folket. Cecilia Malmström vill till exempel att afrikaner ska kunna söka asyl i sina hemländer och sedan fritt invandra till Europa och leva på skattebetalarnas pengar. Granskning Sverige har tidigare belyst hur ett sådant scenario utvecklats i till exempel Sydafrika, där man haft nästan fri invandring av svarta sedan andra världskriget. Där sker idag ett nästintill fullskaligt folkmord på vita. Att en så kallad opartisk chef på SVT sitter och argumenterar för och försvarar en politiker som ute i Europa beskrivs som en vänsterhippie måste leda till frågan om vart Eva Landahl står politiskt personligen.
opartiskt. Finns inget krav på någon människa i det här landet som inte är förtroendevald att tala om vad de har sina sympatier. Jag har ingen rätt att fråga dig det, och det gör jag inte heller. Du har ingen rätt att fråga mig det heller. Och nu har inte jag tid att prata med dig längre. Jag började med att säga att jag har svårt att sitta och ta alla samtal som ringer hela tiden. Jag har massor med jobb att göra. Men, så att jag tycker nu har du och jag pratat färdigt med varandra. Men det kan inte vara så att dina personliga politiska värderingar speglas i det här. Det är ju 300 anmälningar. Du har ingen aning om vad jag tycker. Nej. Du har ingen aning om vad jag tycker. Men det är ändå 300 anmälningar. Jag tänker inte prata med dig längre. Lägg ner. Men det är 300 anmälningar till granskningsnämnden på det här programmet. Är inte det ändå en signal? Ja, men det är jättebra att få granskningsnämnden pröva det. Det är jättebra. Men nu avslutar vi det här samtalet. Hej då! Vad är det då för möjlighet att EU-valvakan fälls i granskningsnämnden? Vem av de här fem namnen i granskningsnämndens styrelse kommer att fälla SVT? Blir det före detta SVT-journalisterna Leif Hedman eller KG Bergström? Varav den senare sagt att SD är ett enfrågeparti och att det förtjänar att fördömas. Blir det Ingrid Carlberg som direkt är kopplad med Socialdemokratiska partiets innersta kärna och är gift med före detta partisekreteraren Per Nuder? Blir det filmforskaren Jan Holmberg som skrivit marxist-inspirerade texter där uttryck som elektronikföretagens teknofila lakejer förekommer i en text med andemeningen att internet gör oss ofria? Eller blir det kanske Maria Edström som startat organisationen Allt är möjligt, som har som uttalat mål att ändra medierna i en kulturmarxistisk riktning och vars hjärtefrågor är genus, jämställdhet och de så kallade mänskliga rättigheterna? Det är alltså inte troligt att någon av de här människorna kommer fälla SVT för att de inte bjöd in till exempel Mats Dagerlind från A-pixlat i EUs valvaka.